Ska vi starta en petition för att få Kant och bortkasta ur staden? Mm. Oh my god, ja. Vi kan skriva på den. Jag. Och, om man får skriva på den anonymt, vi kan skriva på den. Men jag är inte. Jag också. Anonyma röster, jag. Yeah. Jag får en kund. Har du en kund? Vänta, va? Jaha. Oh. Vad sa han? Att han var en arg kund? Nej, att han hade en kund, tror jag. Jaha. Hur fan såg han det på typ 3 mils avstånd? Jag vet inte. Det kanske var en anledning att få gå härifrån. Ja! Oh. Förmodligen. Okej, namnsamling om att få Kanto. Vad säger man ett finare ord för utslängd från staden? Avvisad. Utförvisad. Avvisad. Vänta, vad sa du? Utvisad. Ja, det är rätt. Utvisad. Avrådd att lämna staden omgående. Och nu kan jag skriva namnsamling om man får kallt utvisa från Biffland. Jag skulle säga Lillfot är med för han. Ja, oh my god. Vi kan ge till Lillfot. Ja, men Lillfot vill inte ha honom. Han vill säkert rätta upp honom. Vi kan lätta på Lillfots aggression. Och därav då ge Kanto så länge. Ni behöver bara skriva anonym person ifall ni vill skriva anonymt. Okej. Anonym. Han var så. Nästan den personen som dödade min häst. Vill du skriva på? Du är anonym. Vi kommer inte berätta någonting. Tack så mycket för att du medverkar. Nej, alltså inte riktigt så, men... Han tog ner mitt kollektiv och därefter har jag varit super. Ditt kollektiv, det var ju hans hus. Ja, men det borde inte han ha haft någon problem. Vänta, nu kommer SpreyN. Då har han stått och kollat på oss. Vem tror han att han är? Okej, inget ord om det här. Okej, jag sprang iväg. Nej, inget hänt. Vi måste vara trevliga, duktiga och... allt det där emellan. Han kommer. Anonym person. Är det SpreyN? Vänta, varför SpreyN? Han är i banken. 4. Oj, nu vet jag alla vem jag är. Aj. Nummer 4 också. Alltså. Emily ska inte Emily vill också skriva på det. Alltså jag kan inte skriva på. Jag kommer bli nerröstad härifrån. Okej. Han kommer få så här alla och rösta på typ honom och sen kommer jag bli avsatt. Jag förstår dig. Ja, men så. Ja, du måste hålla på din en position och liksom leva upp till. Nej, jag har faktiskt en position att få ut dem. Eller vänta, vad stod det i den här boken? Om jag egentligen också vill ha ut honom. Ja, du var ju den som startade hela grejen egentligen. Så jag bara skrev på utan att läsa vad det handlar om. Jag kan också skriva på utan att läsa. Vadå, så 3 av 4 pers skrev på utan att läsa. Okej, vill du också läsa? Jag hade bara köra ut Kanto från staden och det räckte för mig. Och då var det redan ut. Läs det finstilt där nu alltså. Hallå? Ja, hallå. Men här är folk. Vad fan gör du i marken? Vem är det? Jag kollar om jag ska reparera. Jag ska få lite dirt så jag kan lagra håret. Hallå, det är folk under marken här. Hallå? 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 Nej, jag har inte nog med dirt. Är det någon som har med? Hallå? Hallå? 18. Hallå? Oh, nice. Men vadå? Hör du dem? Ja, där då. Det måste vara lite botten. Det är HiBz och Kanto. Oj, nu ser jag. De har hittat en ny mötesplats. Här. Pratade högt, men där. Skriva på, du behöver inte riktigt läsa det. Eller? Ja, men jag tror inte jag kan skriva under det här. Kiyya, kom, Kiyya, kom. Va? Jag måste tänka igenom det. Jag tänkte att det är värt det. Ja, okej då. Du får ge mig någon dag att tänka. Okej, du får en dag på dig att tänka. Okej, du, Golki, här. vi? Kiyya skriv ditt namn likadant som mig. Lillfot. Hallå! Vad signar du faktiskt den här HiBz? Nej men du ser ju det stod längst ner. Var? Jaha. Jag vet inte det. Ja fast en sign är en sign oavsett om man skriver nej. Så. Va? Det är inte så det funkar. Jo du skrev ju i den fortfarande. Men nej, det är lugnt. Här kan du signera den här. Jag suddar ut den. Det är lugnt. Ja, okej. Åh, tack. Kör för att signera den. Nej, Kanto. Jag tror inte du vill signera den där. Kanto, ta den där. Ja, men låt han signera den va? Jag vill se vad det är för någonting. Ta den. Jag tror inte du vill signera den dock. Silla bara ner och ta den. Den ligger där under vattnet. Okej, Kanto. Lyssna du och goalkeeper, signera den va? Jag ser ingenting så jag hoppas på det bästa. Ja men du följer. Verkligen signar det där Kanto. Ej, jag kan passa på att tömma om mitt inventory nu. På Kanto. Hej Kanto. Ska vi signera eller? Fan vad lång tid där. Jag kommer bränna upp den här boken Marcus. Nej det är ju inte alls ju. Jag förstår inte vad jag har gjort. Allting som jag har gjort i min makt är alltid för bra för den här staden. Kanto, och du försöker förstöra. Kanto, kom här. Du försöker ta över. Det här var de försöker ta över. Det här är ju bara liksom ett maktspel. Jag menar... exakt. Ni alla hörde det själva. Nej, vad sa jag? Jag sa inte ens någonting. Det här är Marcus som drar i sina trådar för att sedan kunna ta över den här staden. För sig själv. Jag är fortfarande sur att han blev avsatt. Kanto, om du vill bränna den här boken har jag ett hål för det. Nej, det också. Ni kan inte bränna boken. Du är borgmästaren, han har sett den här boken. Emeliehw, står du för det här? Jag har inte skrivit under. Nej, men du vet om boken. Tillåter du en sån här bok i den här staden? Vad ska han göra? Så länge han inte har gjort någonting med den så kan jag inte döma honom för någonting. Fast alltså... Jag menar... Ja, okej då. Jag är polis. Jag vill inte baka boken. Fast en anonym signering. En anonym signering räknas ju dock inte. Vadå? En anonym signering? Då skulle det kunna vara helt fejkat. Ja, hade kunnat vara, ja. Men ja. Nu råkar det vara så att Emeliehw faktiskt vet om vilka det var som... De stod precis utanför och bara... Anonym person. Va? Vad pratar kan de inte stava utan att prata? Nej. Alltså. En skrev till och med anonym person nummer 4 och sa det högt. Fy fan, det här är tacken för allt jag har gjort för den här staden. Kolla till och med Kanto skrev på den. Kolla vad den är med. Jag har inte skrivit på den. Okej, det här är en fejkad namnsignering. Så den är helt fejkad? Nej, han hade skrivit med utrusttecken garanterat. Nej, men det där jag kan nog kolla. Tror du bort den? Nej. Ja, jag bara återställer boken till sin rättmätiga form. Vi snackade om... Okej. De bara simmar iväg. De ska dra. Japp. Nu ska de snacka hemligheter igen. Men hallå, hörni, jag och Kiyya hittar pärlor. Hej Greenwolf, ska du gå och vajna? Ska du ha så... Green, jag kommer med en kaka till dig. Greenwolf, du och de snackar om hela tiden. Va? Jag är här. Jag har inte snackat med dem. Nej, okej. Jag bara tänkte. Nej. Vänta, vi har namninsamling 4 pers. Det räcker inte. Det är för att de är på hans sida. Ja, exakt. Men du får ju skriva med dig själv. Ja, jag skriver med mig själv. Jag är en anonym person. Okej. Kakan är i Emeliehws hus. Hörrni, jag hittade. Jag och Kiyya var nere och minade. Ja. Och vi hittade ett kontor. Alltså, hallå, jag tror det kommer ske sjuka saker om vi sätter stopp för det här tillsammans. Ja, det ser jättesjukt ut. Ja, ska vi försöka hitta... Vänta, vad var det ni sa nu? Vi såg ett konstigt rum som ser ut som typ experimentrum. Va? Jag hittade det. Men annars kan vi ju muta HiBz fortfarande. Nej men, vill ni se? Alltså, jag har... Vänta. Jag har ju lite information ändå, för de har ju trott att jag har varit med dem. Aha. När jag egentligen inte har varit det. Så jag har sett lite saker. Har du sett? De har ett rum under deras bar som är som en slagsmålsarena typ. Åh, ja men det där stället har till och med jag sett ju. Jaha. Det har inte jag sett. Men det finns ett nytt rum. Ja. Ja, jag tror inte ni har sett det. Det var bara en muskelknuttar förr i tiden som fick se det. Mm. Och det var på den tiden det bara fanns 4 muskelknuttar. Och då, ja exakt, de har faktiskt under baren så finns det en hel slagsmålarena som definitivt är olaglig förmodligen. Och sen gick de förbi, eller så frågade vi Kiyya ifall det var olagligt att ha en olaglig boxningsarena under sitt hus. Och då sa hon att det var extremt olagligt. Hur har du sett den? De inviterade mig till den typ första dagen den öppnade någonting. Bara för jag var biff. Vänta, va? När de visade mig den så sa de så här: det här är top secret, du får verkligen inte säga till någon om det här. Ja, så, ja men det var det de sa till mig också. Så secret var den om de... Ja fast de här visste nog inte om det. Nej, jag visste inte. Ja. Var ligger labbrummet? De är ju hemma hos SpreyN just nu. De är här SpreyN. Okej. Är det precis under oss nu? Nej, men det där där jag och Matte grävde oss nu. Vi kom in i ett rum. Ja, men då tror ju de att vi bara står här och snackar. Så vi kan lika gärna gräva oss ner så det ser inte det konsumkartan. Men jag har glömt lite. Är jag fortfarande polis? Jag är ganska förvirrad när vi kom till. Just det, Van, du var ju typ polis. Jag har ingen aning. Du är en långsam polis. Jag var förvirrad om jag är fortfarande polis. Nej, de tar av sig GPSerna. Nu är det någonting som händer. Alla tar av sig dem samtidigt. Hallå, vi springer dit. Ja, ska vi ta av oss dem också och springa dit? Alltså, jag är livrädd. Nej, jag vill inte. Jag tror vi kommer bli mördade eller någonting. Ja, jag känner att det här är inte bra. Jag slänger min GPS i vattnet. Och så slänger jag. Nej, du kan inte slänga det i vattnet. Jag tar en till. Ja, men vad fan, det kostar pengar så här grejer. Jag vet inte. Men alltså, Bormessan var stack. Yep. Okej, kom. Vi går hit. Jag är förvirrad. Här har vi lådor. Släng era kompasser här. Jag hittar inte min kompass. Nu måste vi springa härifrån så de inte ser att vi har lagt ifrån oss i de här kistorna. Spring. Jag springer till mitt hus. Okej, men nu ska vi gå och kolla vad fan de gör. Så nu ska vi skifta hela vägen till dem. Jag tror jag hämtar pilar för säkerhets skull ifall de skulle behövas. Ja, det kan vi väl göra nu, ja. Okej, kom. Om någon täcker för med gräs här, så hugger jag. Men, ska vi... Hur ska vi komma upp sen ifall du gör så? Ska jag täcka för? Kappa ner kraften. Ja. Kan någon... Okej, vi måste ducka. Okej, här kan jag. Dirten. Jag hade en dirt. Jag känner mig typ som en sån här fugitive liksom. Off-grid och under marken för att leta efter jävla grejer. Vänta, här över det. Kom med ner. Här har vi det. Rakt ner i vatten. Här har vi det. Åh nej. Häller du in vatten här? Jag råkade. Ställe. Jag vet inte. Det här Det är typ fängelseceller. Oh wait, är inte det här bara Emelies nya fängelse? Nej. Eller nej, från utifrån. Ja, det är det rätt. Ja, jag såg henne bygga någonting, men det såg inte ut. Det känns som att någon ska sätta oss här i. Ja. Jag vet inte. Vad ska vi förvänta oss? Vi sticker ifrån eller? Vad är det? Ja, vi kanske vill sticka ifrån. Vad är det här uppe då? Detta känns läskigt. Och ska vi upp. Tänk om det här är typ så här. Alltså Lillfots. Ja, tänk om detta är Lillfots ställe. Ja, exakt. Och det här han vill sätta hela staden sen de har tagit oss. Någon slags dörr. Jag tror detta leds in till typ kanten av någons butik uppe i tunneln. Vänta, hörni. Vi kollar efter två ugnar. Ge stånbrickan till mig. Då kan vi hugga upp var linje. Så tar jag och bygger upp den vi hugger. Så hugger ni en egen. Kämpa där. Jag vet inte egentligen varför vi ens viskar. För att vi låter lika långt oavsett om vi pratar högt eller lågt. Det är coolt, okej. Nu kommer man upp. Botten, jag sätter. Vänta, jag hugger så här, ja. Nej, du menar vi ska hugga upp oss bara? Tror du? Hej, vänta, precis någon. Det var inte jag. Var tysta. Jag ser namn. Jag vet inte vad jag viskar. De är uppe. Jag kommer upp. Oh shit, där. Okej, vi måste ut utan att de vet vad vi är. Vet uppe för. Jag tror SpreyN letar efter oss. Alla är på väg hit nu. Okej, spring upp här. Jag känner att det här är starten på något nytt. Är det Emeliehw? Något bra den här gången. Emeliehw! Emeliehw! Hallå! Hej Matte! Hallå, har ni sett Emeliehw? Hej Kiyya! Kiyya, jag vill rapportera ett brott! Va? Bakom dig, det brinner!